there. Det var inte så här.
Move on 5 to the podium order to 424. Next round, Orlando, Pella, Pontin, Best, Otto, Pocket, Olympic, and Francis, Tom, Fett, Love, Union. Yes! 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 Yes!
idrottsfingaren och kastar en boll till Mattias Gåttel för ännu en kilo-kastar. And he's a very hard hitter, number 9. So I was like, fuck, I need to lay him out. So I tried to lay him out. Then I got caught. Yeah, precis utan saker. Jo, så jag tänkte. Jag har aldrig tänkt på det. Det är fucked up. Det här har vi inte haft. Men det var det. Förlåt!
On the right side! Take the officer, Kyle! Yo, yo! Four! Vi har en minst av två. Vi har 28 mass. Eller missar vi en extra?
Orlando börjar på marken med Kalle Folti. Det är sjukt hur morgonen kunde komma in här. Kan ju stå båda och stanna. Just det. Passningen från Victor Jesberg är lite för lång. Bollen har precis lämnat honom. Samma kombination för Kurt. Och
kom Tyresdal i situation med varje ledning på 35-0. Kick off. Kevin Bursay, vi kommer till en liten packning och tar upp
efter examen så ligger jag tillbaka. Thank you.
Let's go!
Jag har en poäng. Jag ska ta.
Och den sitter ställningen 79-6 till Tidestad. Head count! Ska du träna en enda sekund till efter att det är spännande? Det är inget bra att känna om man. Jag tar sig mot att jag kommer igen. Grab him by his balls! Come on, come on! Nej!
Det är stort tack.